Du, jag har en liten inledande fråga till dig. Ja, kör. Känner du dig som en idiot eller psykopat? Men, fan. Gillar du den frågan? Välkommen, välkommen, välkommen. Alltså det är så speciellt att vi har en sån här person här. Att vi har ingen mindre än Alex Schulman. Det är helt tyst. Hej. Hej. Tjena. Tja. Hej. Du, jag har en liten inledande fråga till dig. Ja, kör. Känner du dig som en idiot eller psykopat? Men, fan. Gillar du den frågan? Vad säger den till dig? Den säger ju att... men den ger mig inte så mycket möjligheter. Den ger mig inte så många val, den ger mig inte så många alternativ. Och båda alternativen är ju båda ganska värdelösa ju. Men det kanske, alltså jag som ändå är, jag måste ändå kontextualisera för att, jag vet inte, det känns som att det finns folk som eventuellt inte har hört min podd där vi jag och Sigge skojade om just den här frågan. För det här var då en fråga som du ställde till, vem var det? Jag kommer inte ihåg. Det måste ju varit han som skrivit omgiven av idioter, omgiven av psykopater. Thomas Eriksson. Okej, okay, ja, men då är det en ganska rimlig fråga. Exakt. Då är det bara är det otroligt. Jag tror att nej, vänta, ni är Schulman Show. Jaha, är det därifrån du kommer? Okay. Ja, jag tror det. Ja, just det, för då har vi då en podcast tombola där vi lånar frågor från andra podcaster och låter våra gäster svara på. Och då har vi använt den ett par gånger och det var ganska kul. Och det ska då, och så har vi då skojat om det. Men jag hade ingen aning om att det var han som hade skrivit den boken då, för då är det inte så farligt. Det är inte så dumt ställd fråga. Nej. Till honom menar jag. Men om man ställer den frågan till Alexander Bard så blir det ju märkligt. Ja. Eller hur? Men om man ställer den till Alex Schulman då, blir den märklig då? En psykopat eller en idiot? Fan vad svårt. En idiot känns ju mer som att man är korkad. Men det är inte du. Men jag vet inte om det är det främst är. Nej, men jag menar bara att jag tror inte att det liksom är det som är mitt största problem, att jag inte är intelligent, att jag är liksom ointelligent. Jag tror att jag har mycket större problem på det psykiska området. Därför så tror jag att jag är någon mer än psykopat, därför att jag har mycket större psykiska problem, alltså, än vad jag har bekymmer med min liksom, med att begripa saker eller sådär. Alltså, jag säger inte att jag är en psykopat, men jag har ju såklart, jag är en person som i grund och botten inte mår så bra i livet. Alltså jag drivs fram av en melankoli på något sätt. En ledsamhet. Alltså jag är liksom alltid sorgsen. Och brottas mycket med det. Det är också därför som det är så perplext för mig att sitta i den här intervjun. Därför att bara att vara med i en podcast som heter Framgångspodden blir ju liksom nästan, det är så befängt ju, eftersom jag ju väldigt sällan har känt framgång på det sättet. Alltså den här podcasten Framgångspodden är ju liksom det rakt motsatta mot vad jag är och vad jag gör. Det är kanske därför som jag skojar så mycket med dig. Hoppas att du inte har blivit sur, för det är gjort med kärlek i botten. Och jag lyssnar ju faktiskt på de allra flesta av de intervjuer som du gör. Med behållning också. Men för mig är du liksom min motsats på något sätt. Alltså du är happy-go-lucky på något sätt. Du tar dagen som den kommer. Du går till gymmet. Och du tycker det är kul att prata om liksom festliga saker. Är det lite äckligt för dig? Motsatsen? Nej, alltså jag bär ju på ett själväckel. Så att det finns ingenting som är äckligt i alltså tvärtom. Så hatet går ju mot mig själv ju främst. Alltså att jag känner mig på massor av olika sätt liksom, ja, men liksom att jag har massor med olika handikapp helt enkelt. Och då kan jag liksom se med någon typ av avundsjuka på människor som inte har det. Om du förstår vad jag menar. Ja, men jag förstår, men det känns ju väldigt så här sorgligt, för att du är ju en av dem som flest folk ändå ser upp till i Sverige. Du har ju Sveriges största podcast. Det är jättemånga som följer. Det är jättemånga som följer vad du gör. Och ni framkallar mycket skratt i folks liv. Och att du då känner att du har ett väldigt sorgset liv.
Mm. Ja, men man ska inte säga så heller, för det blir så otroligt oförskämt mot min fru och mot mina barn om de skulle höra på det. Alltså det är också det som är så, blir så dubbelt i det. Det är klart att jag är jätteglad. Dels för att det går jättebra med podden såklart och massor av andra saker. Jag har liksom tre otroligt fina barn som jag älskar djupt. Och Amanda är ju liksom en life changer för mig när jag träffade henne för 10 år sedan. Men man kommer ändå inte ifrån det, att det som grundklangen i mig är sorgsen alltså. Och det är det som jag brottas med så mycket. Som jag jobbar med mycket. Jag har gått i terapi i, vad är det nu, 5 år. Där jag försöker hitta de här nycklarna till att bli gladare. Och det är inte bara för min skull, det är också för min familjs skull. Alltså jag vill inte att min melankoli ska spela över på dem. Som pappas melankoli spelade över på mig. Men jag vill att det ska ta slut här, förstår du? Jag vill inte att min dotter Charlie om 20 år ska gå runt och vara ledsen eller sorgsen. Så därför måste jag göra någonting åt det. Jag märker på vad jag säger att det låter kanske så här koketterande. För det måste vara provocerande nästan. Eftersom, som du själv säger, det är ju massor med saker som går jättebra. Men jag hoppas att den som lyssnar kan förstå att det är liksom, det är någonting med den här liksom tonen som jag har, som jag är, som ständigt konfunderar och oroar mig på något sätt. Och vad är det du är sorgsen över för någonting då? Har du känt, eller har du kunnat sätta fingret på det? Nej, eller en ständig känsla som bara är där för i alla olika situationer? Nej, men ibland, en del gånger så tänker jag att det är som rent biologiskt ärftligt så. Alltså i DNA kanske. Men andra gånger så tänker jag väl mer rationellt att det måste ju handla om min barndom som ju var... Alltså jag kan sörja min barndom på något sätt. Att den blev så som den blev. En barndom där jag ofta blev bortglömd. Och inte så älskad då. Det är klart att jag tror att det har med det att göra. Jag läste där att under din barndom så hade du jeans på dig på vintern och ingen hade lärt dig att duscha. Nej, jag var smutsig. Det var jag. Alltså, eftersom det var ingen som lärde mig hygien. Ja, men det var ju någon typ av fysisk neglekt. Alltså. En uppfostran där jag blev vanvårdad. Eftersom ingen som lärde mig att duscha eller byta kalsonger eller, så var jag ju smutsig. Alltså ett smutsigt barn. Så jag minns när en gympalärare som pratade med mig om det, tog mig lite avsides och sa att men du måste duscha och om du använder samma kläder eller liksom, om du inte tömmer gympaväskan, då kommer den börja lukta och de här barnen, de är ju hårda, de kommer reta dig för det. Nej, men han liksom fick upp, det var första gången som jag fick upp ögonen för det här med hygien. Av en gympalärare. Men jag minns också, alltså jag minns också hur jag en gång vände mig om snabbt och då var det någon klasskompis som gjorde så här, stod bakom min rygg och höll för sin näsa. Är det sant? Ja. Och liksom jag hörde fnisset i klassen och så vände jag mig snabbt om och då stod han där och så började jag skratta. Och jag minns också att jag inte förstod det. Alltså att jag liksom fattade inte riktigt varför. Vadå? Jag fattade ju att det var att han tyckte att någonting luktade, men jag kunde inte koppla att det var det som jag som luktade då. Förstår du? Mm. Alltså att det fanns inte i min värld att man skulle vara ren eller så, för det hade jag liksom aldrig. Sjukt. Mm.